Hej och välkommen till Arnstrands husbilsresor. Vi håller på och packar in i bilen för att vi ska åka på en ny helgresa. Det ska bli så skönt. Vi har inte varit ute sedan 13-helgen i värsta vintervädret, så nu hoppas jag att vi ska få lite torrt på vägarna och lite sol. Vi kan inte räkna med det, men vi räknar med att vi ska kunna gå på lite torra gator. Det är rätt så skönt. Snön har ju liksom bara försvunnit. Puff, sa det, så var den borta. I alla fall i Alingsås. Vi vet inte hur det ser ut dit vi ska, men häng med så får ni se. Och kom ihåg, prenumerera, gilla och kommentera och hypa om ni tycker om filmen. Det vore jättekul. Och får vi några bloopers så lägger vi dem i slutet. Kanske kan öppna så länge, eller? För kallt. Det kanske kan vara här i helgen då. Blåser den? Blåser grus. Ja, vi har inte varit ute sen. Vad sa vi? Sen i 13-helgen. 13-helgen, då var det oerhört mycket snö. Ja, det är det inte nu. Men här ska man köra ner i mellan husen och för mig. Ja, men vi ska en bit till först. Så jag tror inte att vi ska köra den vägen längre. Utan nu är det liksom rakt på och sen rätt ner, verkar det som. Se om det står någon ställplatsskylt. Så här, kolla här. Ny station gör jag. Oj. Det är någon tunnel under Vårberg här de har byggt sen. Så. Riktigt spacigt. Här, det står ju faktiskt en skylt där, ser du? Precis. Ja, men det är rätt, det stämmer med den här också. Det står i alla fall 2, 3, 4, 5, 6. Här bak är det fullt. Ja, det ser ut att finnas en där. Va? Ja, det gör det faktiskt. Hej. Det är en kabel. Trevligt. Ja, ska man stå i rutan då? Ja, det ska man. Du ser hur han står i rutan. Jag går bort och skaffar plats då. Ja, det är det. Så börjar jag med maten. Då ska vi sätta på lite mat. Och jag har med mig idag igen. Det är ju liksom så enkelt så att det går inte att låta bli. Man har med sig liksom en sån här färdig botten och pinsa. Det är så enkelt. Släng på grejer du har, typ. Det är väl det man gör. Den här gången har jag lite tomat, jag har lite salami med mig. Och ost. Nej, nu glömde vi riven ost. Ja, men nu får vi köra liksom lite mörkt tycker jag det blev, så jag tänder lite grann. Fel. Nu. Vi har ju ost med oss, vi får bara riva den som den är, tycker jag. Vi är i Varberg, har kommit hit precis och det känns bra. Vi är rätt så trötta båda två. Och det ska bli skönt att få bara sätta på tvn och bara koppla av. Det ska bli väldigt skönt. Men först så ska jag färdigt den här pizzan. Som ni vet så är det så att jag brukar aldrig planera mat direkt. Jag planerar liksom inga rätter och så.
Utan jag köper något bara. Och så sätter jag ihop det efter bästa förmåga. Så är det. Men det brukar ofta bli bra. Nu kör vi en sån här pinse. Det brukar räcka med en. Fredagskvällar brukar vi alltid ha med oss sån här, vad heter den då? Ostkaka. Det är Patriks favorit, så att då käkar vi ostkaka på fredagskvällar. Den brukar alltid ta slut. Inte kanske efter första kvällen, men den brukar ta slut ganska så snabbt. För att min make är väldigt, väldigt förtjust i ostkaka. Nu när Patrik var iväg då för att göra den här bokningen så gick inte det. För då såg det ut som att den här platsen är upptagen. Nu har vi också ringt till de som står för ställplatsen, men de svarar inte. Så jag vet inte om vi får bara vänta. För där borta gick det inte att göra någonting. Nej. Det var en QR-kod. Och allt som fanns. Okej. Så att som det är nu så har vi ingen plats då. Kan man säga. Ja, nu blev det ju precis så som vi sa, att någon hade ju bokat den här platsen. Så vi var tvungna att flytta på oss. Men som tur var så fanns det platser kvar här längre ut. Som vi står på nu då. Så det var ändå okej. Sen kanske man kan tycka det var att det var en jättebra plats där. Det var det. Men här är också bra. Så här blev pizzan. Ser gott ut, va? Okej. Nu ska vi äta. En att du gjort så god mat. Varsågod. Okej. God morgon. Varberg. Morgon i Varberg. Kan vara så här. Han heter Marians pappa. Ja, sluta. Ska vi ta lite god frukost innan vi promenerar. Tänkte vi lite grann in till stan. Vi ska kolla på ett ställe där en gammal arbetskompis till mig som har ett litet café ställe. Så vi ska checka in. Men först ska vi ha lite god frukost och lite mys här vid tvn, tänkte vi. Eller? Ja. Verkligen, det ska bli jättemysigt. Det är lite sol som strålar fram i alla fall på sina ställen i Varberg. Grannarna ser ut att sova gott. Allt är neddraget. 1 grad kallt ute. Vi har Kartago framför oss, en Concorde. Det är många ute ändå. Det är bara typ 2 eller 3 platser kvar på den här ställplatsen. Sen är det lite intressant för den där platsen som vi ställde oss på när vi kom igår. Den är ju inte upptagen utan det står en bil där. Ja, men jag kan förklara allting. Kan du det? Ja. Okej. Jag skulle ju boka den 2 nätter, så den var nog inte upptagen första natten, men det blir ju rätt eftersom jag bokat 2 nätter. Aha. Hade jag bara satt en natt så hade vi kunnat stå där. Så det har legat och grävt med lite över i natt då. Jag hade kunnat stå där en natt. Du menar att första natten hade du kunnat stå där? Ja. Ja. Okej. Men, Så bara för att du tryckte in 2 nätter då blev det upptaget plötsligt? ja, det är ganska naturligt. Ja. Men Ja. Det gör inte för att det spelar någon roll då. För att det var mörkt när vi kom och vi har sovit. Ja. Så att vi har inte lidit något för det. Nej. Men nu är vi ju längst ute vid kustbandet istället, så det är ju fint också. Eller ja, inne i Varbergs viken eller vad det heter. Hamn brukar man säga, tror jag.
Om du går in här så är det jätterön där ute. Det är lite imma på framrutan, ser du det? Ja. Svårt att se riktigt. Vi ska gå ut och gå som sagt sen, så då ska vi visa lite mer. Vi har alltid köpemackor. Alltid. Vi gör aldrig egna mackor. Nej. Du får av din mamma. Jo, men vi måste äta upp den här. Ska du äta upp den själv alltså? Jag ska dela den här. Därför har jag satt en sån vass kniv som jag har åt dig där. Okej. Så jag får också en bit av den alltså. Men vi har ingen kaviar, darling. Nej, den är slut. Den glömde jag köpa igår. Ja. Har du din tallrik eller? Där kommer lite ägg här också. Så. Tack. Men de kanske inte anser att det där, eller de anser nog att det där är en liten husbil då kanske. Eller? Ja, bor de i den så? Med lite is. Åh fy vad det blåser. Ja. Det är härligt det här med sanden, Ja, att det lägger sig liksom. Det är riktigt sån här beach-känsla. ja. Det blåser ju som sagt lite grann, men det är ju inte jätte... Vad sa du att det var? 1 minus. Minus 1, ja. Men det är bara för att det blåser så blir det ju så fruktansvärt Känns det som minus 10 isigt. typ. Minst. Okej, då går vi in mot stan då. Jo. Alltså vi har ju varit här i alla årstider. Ja, Eller? mest vinter tror jag, men ja, vi har varit här på Jag skulle midsommar. vilja säga sommartid. Vi har ju varit här. Vi har ju varit här midsommar. Ja. Det var en väldigt speciell midsommarafton. Har vi varit här någon mellandag också? Jag vet inte Jag kommer faktiskt. inte ihåg det nu. Vi har varit här några gånger i alla fall. Men vi har inte varit här när det har varit jättevarmt och badat. Vi har suttit på stranden, men vi har Vi inte har varit suttit i, jag har aldrig badat här. Men badade vi inte då? Nej, jag tror inte det. Här gick järnvägen förut. Bort så. Jag tror de har grävt ner den. Stationen kommer ju där borta. Och jag har sett något klipp. En lokförare körde under i tunneln. Så det är en tunnel här Så jag tror under? det är tunnel under här nu. Liksom. Okej. De har fått bort järnvägen. Det är fantastiskt. Vilken yta de har fått fri här. Nu blir jag lite nyfiken på den här backhoppningsbacken här borta. Vi kollar in i stationen där borta kanske. Kolla här får du se. Vad är det där? Den här rampen. Ja. Ja, den är lite speciell. Är den gammal eller? Eller är den ny? Kanske bara en skate. Nej, Patrik. Se. Har du aldrig sett en skate? Vad är det då? Ramp. Ja, men det enda jag kan tänka mig att det är en bro. Blivande.
Att man ska åka över för att komma över där, men jag vet inte. För den ser ju helt ny ut. Väldigt mystiskt. Ni som vet, skriv det i kommentaren. Kanske hittar information här borta. Nej, men den där är ju ny. Nybyggd. Det kanske är en solbacke. Sitta och sola på. Ja, ibland är dina idéer väldigt konstiga. Nej, men det här... Vad skulle du använda den till då? Ja, det känns ju som att den är för brant för att vara en backe till en bro. En blivande bro. Det som man åker upp för när man åker på en färja. Ja, väldigt konstigt. Kanske ett konstverk. Alltså, Jag tror det är ett konstverk. Så kan man sola på den måste jag också. ha sett. Konstverk som man fall. kan sola på, tror jag. Det här är ett mysterium verkligen. I alla stora offentliga projekt så avsätts budget, måste man ha konstverk. Jag tror detta är det konstverket till denna. Ja, men det är ju någonting där inne också. Man kan köra in där. Det är ett parkeringshus kanske ska bli. Eller så är det ner i tunneln eller något. Ja, det här var ju mystiskt. Det får ni berätta, Ja, ni men som bor nu här. tror jag. Det kanske är en sån här nödnedgång till tunneln. Okej. Evakueringsuppgång från tunneln, det är det ju givetvis. En sån stor. Ja, du måste ju ner med brandbilar och grejer. Men hjälp vad fult. Självklart. Jag kommer på det. Stackars er som bor här. Vadå? Nej, men titta på den. Ja, men det är jättefint på sommaren att sitta där och det är trevligt folk här. Ja, men då kanske man ska bygga upp lite bänkar och lite... Men sitta bara på en platt backe, det var inte så trevligt kanske. Rom byggdes inte på en dag. Nej, det är sant. Går vi rätt nu eller? Ja. Okej. Alltså, kolla. Det visste man inte när man kom uppifrån. Man hade ju en aning, man har ju läst om det. Det är lite olika butiker där inne då, eller? Eller är det här vi ska in? Någonstans här ska det vara. Lagret. Sväng vänster så här. Det ser intressant ut så vi får nästan gå in i de här. Här får vi gå in sen. Vad säger din hörapparat? Då är vi framme. Nej, jag tänkte av. Nej, det är så bara att det är här då. Det är nog här framme, titta här. Det ser ut som en sån skylt där.
vad mysigt ställe. Ja, det var riktigt mysigt. Vad skönt det var att sitta där inne och bara... Slappna av och Det var så riktigt god musik kaffe och god ja, kaka. Mysigt med inredningen. väldigt häftig byggnad. Ja. Vad var det nu då? Det var en... Det hade varit en gammal spikfabrik. Gunnebo hade varit där. Just det. Nu är det en massa butiker. Och detta var The Brand Store och så har de lite fina grejer och lite god fika. Kan vi rekommendera. Ja, det var också sådana här ställen där butiker kan beställa möbler ifrån och så vidare. Grossist skulle man kunna kalla det. Plus att man kunde beställa direkt. Ja. Okej, men nu är vi inne i Varberg. Vi ska ju äta lunch och sen så känner jag inte riktigt så här bara wow, jättehungrig är du? Ja, inte riktigt än då, men vi tänker vi ska ta något gött att käka och hänga lite i stan här och sen ta oss ner till husbilen och mysa in oss. Ja. Men vi hänger lite här på stan först för det är en väldigt trevlig, mysig stad här. Underbart med solen som sticker fram. Ja, när hade vi sol sist? Det Jag var vet inte igår inte. alltså. Helt underbart. Den har fått, inte den fryser riksdagen. Fint. Jag kommer ju fram till torget. Här börjar jag känna igen mig lite grann ändå. Ja. Det var inte typ där vi åt någonstans eller? Jag för mig. Men... Det är härligt med städer som faktiskt har en riktig bokhandel. Ja. Som Alingsås. Lolles klär. Det är inte kläder utan klär. Klär Varberg sedan 1936. Vart? Jag vet inte vad själva... Är det upp här kanske då? Man går lite eller? Vi kan gå upp och vända det rätt och se. Här har vi varit förut. Gästis café och matsal. Här är det väldigt mysigt ställe. Nu går vi in här. Käka mat. Julkransen kvar på den. Oj, vad folk det var här. Ja, fullt. Tror jag man ska hitta ett bord först då, eller? Där inne i hörnet? Nej, det var det inte. Det finns ju här borta också tror jag. Ja, här sitter vi nu och ska kolla Mello. Det blev ju en lång promenad, 7,7 kilometer tror jag. Och det var skönt. Eller det var skönt, vi var rätt trötta efteråt så vi sov en stund faktiskt när vi kom hem. Det var friskt, kyligt blåste jag. Sen har vi suttit och planerat våran sommarresa tillsammans med ett par kompisar till oss. Och ska vi avslöja vart vi ska åka? Nej, inte riktigt än. Nej, okej. Vi ska inte avslöja vart vi ska åka. Det blir väldigt mysigt. Vi har i alla fall sagt att vi ska boka en färja så då kan ni förstå att det är någonstans söderut. Eller hur? Det kan vi ändå erkänna. Jajamän. Idag har vi också tittat på den nya stationen i Varberg. Jättehäftigt där de har grävt ner rälsen och tåget går i tunnel under stan. Jättehäftig station. Mm. Ja, det var väldigt speciellt för det kändes, de vi träffade, de sa så här att när de kom ner och då såg det första gången och de bor här i Varberg.
Då sa de så här att det kändes ju som att man var i en storstad eller typ Stockholm eller någonting. Och det är ju finare än i Stockholm typ. Så det kändes väldigt stort. Och sen är det något positivt för Varberg för att trafiken som man slipper där uppe på gatuplan om man säger. Det försvinner ju ner under marken så man såg ju inte det här. Och ja, ni såg ju själva hur det såg ut. Vi visar ju det. Det var kul att se. Och sen vill vi ha svar på vad den här slalombacken där mitt i stan, vad den var för någonting. Eller Patrik tror att det var någon typ av solningsplats för turister att sitta och vila. Men det var ju en nedfart till, det är nog en evakueringstunnel eller något sånt där. För att brandkåren ska kunna komma ner till tunneln. Det tror jag. Men, och då blir det ju tak på den och då har man gjort det liksom för folk. Fast det var lite väl betongaktigt kanske. Det var väldigt betongaktigt, det var inte fint. Ja. Men nu ska vi kolla på Mello och virka och ha en god kväll och sen ses vi imorgon bitti igen. Och äta ostkaka. Just det får vi inte glömma. Ostkakan är viktig. Yes. Okay. Ha det bra. Ha det bra. Puss och kram. Eller hur? Väldigt fint. Frågan är om vi skulle bara gå runt fästningen ett varv innan vi åker. Ja, kan vi göra. Bara när vi ändå är här. Kan vi göra. Visst vore det skönt? Ja. Vi kommer inte se Bockstensmannen, men han ligger där inne. Men... Har du varit inne och sett han? Och... Nej. Någon gång ska vi gå in och kolla på honom. Ja. Ja, men solen är ju riktigt god nu. Så det känns ju som det är 15 grader. Vi kanske inte behöver ha jackor på så kan gå i t-shirt. Ja. Om du börjar gå ut så kan du få göra lite test. Du kanske inte ens behöver ha t-shirt. Du kan gå med bara överkropp kanske. Ja, ska vi ta ett dopp borta på beachen här. Mm. Det ser ju faktiskt ut som att det är fullt möjligt. Det finns några ställen där det inte är någon is. Så du kan säkert gå ner där. Jag tror att det är ett mudderverk som håller på att jobba här ute. De har ju flyttat ju hamnen här och ska bygga massa. Jag läste på igår om Varberg här att de ska bygga bostäder. Det kommer bli jättefint längs kajkanten här nedanför stationen och det. Så de flyttar den hamnen och hamnen ska vara mer nordväst. Så det är ju lite, vad jag fattar som ut mot Jätterön där typ. Så de kanske håller på och muddrar i Ränna in där på något sätt. Det är en båt som ligger och jobbar här ute i alla fall hela tiden. Älskling, du har en förmåga att se detaljerna som händer här i området. Mm. Jag sitter och funderar på var den nya hamnen ska vara där liksom. Ja. Det är väl på andra sidan någonstans där. Ja, sen så kan man ju inte, det finns ingen tömningsplats här i Varbergs hamn då, utan då får man åka till Naturum här borta. Det är ju inte långt dit. Men det verkar som det ska gå att tömma där i alla fall. Det blir Det är jättebra. några som tömde, läste jag kommentarer när det var minus 15. Så. Ja, okej. Så det ska funka menar du? Ja. Det är minus 30. Hör du de här frasiga klänningarna och stora hattar med fjädrar i? Kan du se det framför dig? Ja. Alltså det här är så vacker den här byggnaden. De här spröjserna är helt fantastiska. Wow. Alltså det här är ju så fantastiskt att du faktiskt får vara kvar de här byggnaderna. Att man bevarar dem. Men jag vill veta historien om den. Den är helt makalös den här. Ser du det? Ja. Helt otroligt.
Då står vi vid Naturum. Det var nämligen så att när man står i Varberg så får man tömma gråvatten vid Naturum. Det fanns en kod och det är en bom som öppnas vid den ställplatsen här borta vid Naturum. Det ser ut så här. Där borta är bommen. Väldigt mycket platser här faktiskt. Vi håller på att tömma gråvatten nu så det pumpar för fullt. Hjälp, smutsig framruta vi har. Ja, men vi har ju haft en jätteskön helg som vi har uppskattat att få komma iväg. Hoppas att ni också har det bra. Kom ihåg att hypa och gilla och prenumerera och kommentera och allt det där som ni vet. Som alla YouTubers tjatar om. Gör det verkligen och prenumerera. Och kom ihåg att det är gratis att prenumerera. Och ni kan också se hur man gör för att skaffa ett Google-konto under ett av våra inlägg. Om ni hittar det på sidan så finns det inlägg, alltså vanligt inlägg. Sen har vi Instagram. Kom ihåg att följa oss på Instagram för där är det ganska många utav er som inte följer. Så gå in på Instagram. Ni kan söka på Arnstrands, @Arnstrands eller Arnstrands och då hittar ni alla våra grejer, eller hur? Jajamän. Ja, typ. Instagram, våran hemsida, våra alltså våra magneter, våra magnetlistor finns på hemsidan, finns en länk där. Där hittar ni lite annan information. Så både YouTube och Instagram och hemsidan och magnetlistorna finns där. Nu står jag här. Så. Nu backar du och jag står här. Men okej. Ja, backar till samma färskvatten. Kör vi lite färskvatten till här också. Ha det jättebra hörni. Så ses vi snart. Igen. Vi ser när det blir nästa resa. Ha det bra. Hej då. Kan du säga hej då när du sticker in huvudet här nu? Hej då allihopa. Vi ses nästa gång. Ha det bra där ute. Kör försiktigt. Nu gick jag in på ICA. Nu ska vi se hur lång tid det tar för honom att se att jag försvann här. Nu är det ändå så att vi sa att vi skulle gå in på ICA. Det är inte säkert att han ser någonting på ett bra länge. Vi ska bara ta en runda runt. Men idag var ju godare. Vad sa du? Ja, det gör vi. Så kommer vi tillbaka när vi tömmer kanske. Får ni vara med på den spännande grejen. Jag skulle kunna få sån här undercover information i ditt öra. Ja, precis. Direkt uppkopplad med Säpo.